Hejsan! Hallå! Hur kommer det sig att du är expert i radiosporten, på tal om headset? Ja, det får du nog fråga Christian Olsson om, det vet jag faktiskt inte. Du bara fick ett samtal en dag så, och fick frågan, eller det var ingen ansökan och sånt där? Nej. Han bara ringde och frågade om jag var sugen på det. Hur är det att bevaka stora travlopp i Sveriges Radio? Det är faktiskt jätteroligt, för att de är otroligt duktiga radiosportens journalister och kommentatorer där. Otroligt kunniga, så att det är jätteroligt, det är det. Och har du lärt dig någonting av dem eller om mediet i sig? Ja, jag vet inte om jag lärt mig så mycket, men jag har ju sett hur de jobbar och det ordförrådet de har och sådär, så att det är imponerande, verkligen. Vad såg du när du såg All Boosie Susie för första gången idag då? Ja, jag såg henne först på stallgången och väldigt snygg med, korrekt, fin med. Så att det såg trevligt ut och det kändes också trevligt, måste jag säga. Om vi börjar med propositionen, så är det ju alltså att man per automatik är 20 meter distanserad eller har det tillägg om man är 4 eller äldre. Hur mycket skiljer sig bland 3- och 4-åringar? Och hur mycket ska man våga växla och blanda med årgångar? Du har ju till exempel haft en här som heter Stensson som har provat V75 med, som har varit 3 år. Hur tänker du kring det? Ja, men alltså för 10 år sedan så var det ganska svårt för dem på start att hålla undan 20 vid den här årstiden. Men avlen har gått framåt och träningsmetoder och allting, så att nu blir det snarare, är det väl en tendens att vara tvärtom, att 3-åringarna håller ofta undan de där 20 metrarna även i januari. Är det här enbart bra? Ja, men det är väl bra för att de som är tidigt ute med sina hästar här och vill starta, att det finns möjligheter. Det ska alltid finnas startmöjligheter, det är viktigt. Så att, och sen avgör ju tränaren och, om han vill starta så här tidigt, och är de framme och klara för det, så är det väl inte fel. Och i det här loppet så var det ju ni 1, 2, 4. Ni 3 som stod på start. Ja, precis. Jag tror nog det var 3 ganska fina hästar också. Det såg så ut, tyckte jag. Första varvet gick på 18, första 5 gick på 20. Så du körde 16 fart där och ökade tempot. Ja, hon väntar väldigt mycket på de andra. Så att jag fick försöka ha henne lite motiverad. Och det blev lite ryckigt, det stämmer. Det här, jag hade väl hellre velat hålla kanske jämnt 18-19 tempo. Det hade varit bättre, men... Hon stod för det lite själv och väntade in de andra, så att säga. Jag var tvingad att ha henne lite motiverad. Hur var känslan när du svängde in på upploppet och fick snö i ansiktet? Jo, ur sista sväng så tog hon i bra när jag sa åt henne, så att det kändes ganska bra, måste jag säga. Hur kul var det här? Ja, det är alltid jätteroligt att vinna lopp. Stort grattis! Tack så mycket! Thomas Urberg, Seppo Lobranos, Alls Boosie Susie.